Sara, you were on holiday, right? Yeah. On Sicily? Right, yes. Sara told me about that. Jaha, hur kommer det sig att inte vill bala? Egentligen min dotters hund. Ja, har hon tröttnat? Hon bor inte här längre. Jag ville tala med dig. Om Sara. Hat Sara irgendwann mal irgendwas über mich erzählt? Hej då.